Var gång jag möter en flicka som söt är så tänker jag på min Marie. Hon gav mig ögon som jag kan vända i ögon, för hon var förunderligt fri. Hon talade ett språk som gick helt i mitt blod. Det var något som jag förstod. För hon sa inte yes och hon sa inte no. Hon sa inte så mycket som ett enda strå. Hon bara sa ah. Hon var inte skön, var inte brun i hyn, hade inte så mycket som ett ögonbryn. Hon bara var ah. Hon gick så här och stod så där och var så där att man blev kär. Ja, hennes sätt var rätt och slätt. Hon var inte blek och hon var inte slank, hade inte så mycket som ett cent på bank. Hon bara var och som det heter av omständigheter, vi tvingades till giftermål. Dagen var inne för vixen, vilket minne jag har utav kyrkans kupol. När prästen så vände sig till min Marie och frågade hur det skulle bli, då sa hon inte yes och hon sa inte no. Hon sa inte vad ska vi leva på. Hon bara sa ah. Hon var inte vit och hon var inte röd, hade ingenting som passade lust och nöd. Hon bara var ah. Men när min ring hon fått omkring sin fingertopp, så sken hon upp till orgens brus. Hon i ett rus skämtade. Hon var inte röd av bröllopsklockans ljud, men så var hon ej heller någon vanlig brud. Hon bara var ah. Och när hem vi hunnit och släkten försvunnit och friden sig sänkt i mitt bröst, blygsamt jag vågar att ställa denna fråga till henne med dallande röst. Vad vill du helst ha under vår kärleksgnabb? En flickunge eller en grabb? Då sa hon inte yes och hon sa inte no. Hon sa inte jag vill ha båda två. Hon bara sa ah. Hon var klädd modernt så hon var klädd helt lätt, hade inte så mycket som en tunn korsett. Hon bara var ah. Men tiden gick och snart vi fick två söta små med ögon blå. Från deras mun hörs varje stund. De har ingen tand, de har inget hår, de gör ingenting som inte än de får. De bara